Ja, då är det dags att även byta motorolja och lite sån service. Och så då är det bakom här. Jag tar loss den här plåten. Oljefiltret och pluggen sitter då här. Ni får vara med där och tappa ut pluggen och det. Eller ta ut pluggen och ta ut oljan. Så där, då ska jag ta och släppa på oljepluggar. Så det kan man också göra. Gillar direkt inte med det. Ja, så det får stå där tills det är tomt. Så återkommer när det då är tomt. Så nu är det en liten stråle. Men får se. Men låter det hinna under frukosten så kommer så mycket som möjligt ut. Men återkommer om en liten stund där. Ja, då har det hunnit färdigt så jag ska ta lite prins på där så att den rengör här. Så har vi även satt på en ny plugg på här. Eller inte ny plugg men en ny packning. Så där. De behöver man oftast inte dra jättehårt. Men det är bra att känna efter lite då och då. Så att den inte lossar. Så men vi tar oss och kör på och byter filter och det. Oljefiltret och det. Men vi tar oss och kör på. Så då är det dags att byta oljefiltret. Så man har det här testa filterna men vi hade ingen som passar. Och jag har ställt den här inken under här. Så även den svarta. Men den lilla kommer säkert inte häcka för 5 är här. Men det märker man. Men sådär. Så där då det nya oljefilter och så lite så här fetprins. Sådär. Just så man kan ju eftersom att det står så kan man ju förfylla först. Så slipper motorn gå. Så finns det olja här när det kommer. Så jag fyller upp det lite. Så när jag har fyllt upp lite motorolja i denna. Så fyller på. Så får nog räcka. Det är bra. Ja, det var ingen sexkant eller sådär så vi kan använda huset på den? Eller? På denna nej. Och på det gamla så kunde vi inte ha heller för det är inte rätt storlek. Ja, det är bra. Man vill bara dra till för hand. Ja, om man ska bara dra för hand. Typ så. Jag känner... Ja, det blir bra.
Så vi tar och fyller på olja. Så där. Ja, det blir fint va? Ja. Det är ju fredag idag så att då får den sig lite fredagsskatt. Ja. Ja, jag har fyllt på. Hur mycket har jag fyllt? 3,5 kanna va? Strax under 3,5. Men de har ju varit lite överfulla. Så vi gör en koll på stickan. Ja. Och då är det dags att byta luftfilter här då. Jag bara kolla hur nya ser ut så att man vet som man gör här. Enligt nya så ska det, så som den nya ser ut så ska den vara till att undan av en sugit fast sig eller något. Sådär. Och den här inne sitter med motor och kortljus så kommer man komma in. Så där är den loss. Nu ska jag bara fram med den nya. Nej. Den nya lilla som vi hade passar. Det var för lite så vi har ju fått fel. Så sätter denna beställning så byter den lite längre fram. Men jag har bara tagit och blåst ut den lite snabbt så att den... Sådär. Sådär. Då får vi hoppas på att den är här dock. Det var den inte. Då är det bara till att blåsa ut det stora och. Så då ska jag blåsa ut det stora, eller jag har redan blåsa lite men... Så jag ska bara ta hjälp innan jag återkommer. Han har fått blåst ut det här också. Det var som ni såg, men jag fortsatte kanske nästan 5 minuter till efteråt ungefär. För det var, kändes som att det var ett par ton grus i, smutsig sådär. Så det var till att... Det räcker. Den satt inte jättehårt. Men nu hoppar vi över till bränslefiltret. Hoppas på att det är rätt som vi har fått. Så då ska vi nu sitta den här så att man kan tömma ut bränslefiltret. Så där då tar vi och så dränerar den. Jag antar på att det bara är till att göra så. Då har jag tagit fram den här filteravdragaren.
Så är det bara fram med den nya. Jag bara så här, så kom på att man kan ju förfylla. Ja, det blir lite ändrade planer så genom att jag råkade ha sönder det nya filtret så får vi beställa ett nytt. För det här svarta plastpluppor så ser det under. Jag hade sönder det på den gamla för att då hann igenom. Så skulle jag bara testa att dra åt det lite så fick jag den i handen. Så nu har jag fyllt då det nya, eller det har jag fyllt och så på det. Så får vi byta när det nya kommer. Så det borde räcka. Och då ska jag starta den och se så att den går som det ska. Eller så att det går runt. Och så där då. Och så där, det verkar ju funka nu. Men visst, den dog ju efter då första saken. Men det var väl för att den inte fick tillräckligt med diesel. Sen blev den lite svårstartad. Men sen kommer den igång så. Men Claes ska få beställa nytt filter för de som jag var så. Det var ju då, hur kan jag göra sönder det här? För den, jag vet inte om ni såg det, men det rann ju ut från det här. Så skulle jag bara dra åt, så gick den av. Skaka på den en gång. Den åkte in. Ja. Nu får man garanterat byta. Och då ska jag så sätta dit en fläta som ska vara där. Och i hörnen på det här så är det som 2 hål i botten. Och på takten så finns det då 2 piggar som de ska in i. Så nu sitter de i piggarna så är det bara. Så då sitter den på plats. Och så ska man inte göra. Bara jag som får. Så där. Då är det här på plats och så ska jag ta bort utsuget och så ska jag åka ut och montera lastan. Och så får vi ta oss och byta filten när det nya kommer. Så får Claes och byta det så att det inte går sönder det också. Så jag tar så köper av men tar så filmar när vi lastar. Så nu ska jag tänka traktorn när vi är färdiga med filterna och så ska jag bara ta oss och tanka upp traktorn innan lastaren kommer på plats och ta oss och köra igång. Och som jag sa så är alla filterna bytta nu så sen ska jag bara lastaren på. Och det är mer enklare att tanka nu än när lastaren sitter på. Och det tar sin lilla stund att tanka det här. Och det är enklare att komma åt och tanka utanför till lastaren, men man ser inte lika bra i. För med fronten då kan man ju ställa sig på så kommer man upp högre. Det var. Jag skulle nog ha stängt av innan. Men. Ja. Alla gör sina misstag. För jag skulle bara se ifall det kom något. Men. Ja, jag skulle ha stängt av den innan.
Och det var för att visa hur man inte skulle göra. Så då ska jag bara ta av, men så tar vi så sätter på frontlastan. Jag tror att jag är tillräckligt bra här. Så monterar jag slangarna och det så att jag får på lastan. Det bästa är att det är olika färg på dem här så till exempel, de är ju samma sådär. Och jag återkommer när slängarna sitter på för det är lite bökigt. Och då har slängarna och elkabeln monterat så nu ska jag se ifall jag har ställt traktorn rätt och så kör jag i lastan. Jag är inte som jag gör och ifall de desolerar sig så ska man inte stå under. Och då frontlastan på igen och förhoppningsvis så kan vi byta bränslefiltret med den på. Men annars, om det inte går så är det väl bara till att ta traversen och hissa upp lastan. Men om det var allt för den här videon så är det väl ha det hej och tryck gärna på gilla-knappen och prenumerera på den röda knappen så att ni följer kanalen om ni gillar det ni ser. Och om det inte är slutet på videon så syns vi när filtret har kommit och luftfiltret, för de 2 luftfilterna som jag hade fått i denna var ju för små såklart och jag hade sönder bränslefiltret och jag ska nog inte byta bränslefilter för det är nog andra eller tredje gången jag har sönder saker och ting när jag byter bränslefilter, så Claes får nog ta det eller så får man hoppas på att han har fixat ett riktigt inte sånt som har avtappningsgrej som var i botten, men antagligen så är det ha det här eller så återkommer vi när det nya filtret har kommit.